Kommer tomten och besöker alla? Ja, vad trevligt. Och hinner du få någon jul? Ja, 2 dagar hinner jag få hemma i Hälsovik. Vad skönt. Sen är det full fart. Sen börjar repetitionerna av våran idolturné. Just det. Ja. Och ja, precis. Idolturnén som har premiär den 8 januari i Örebro. Och sen så rullar det på med massa olika städer. Ja, precis. 6 olika städer. Nej, 4, 5. 5 olika städer ska vi till och alla 10 idoler och köra konsert. Det kommer bli jättekul. Vad sa du? Till Umeå. Örnsköldsvik. Örnsköldsvik. Typiskt. Ja. Du, Mina, den här resan som sagt för dig har ju varit helt galen. Både upp och ner. Och slutade ju faktiskt väldigt, väldigt bra. Ja. Dock kom du 2:a. Men det är väl fantastiskt. Ja. Jag tycker det. Jag åkte ut som 2:a. Och så avslutar jag som 2:a. Det är liksom cirkeln är sluten. Cirkeln är sluten. Ja. Men är du nöjd med din tid? Är du nöjd med de låtval och sådär? Hade du velat göra någonting annorlunda? Nej, jag tror inte det. Jag är stolt.